Nu ska vi prova på att spela blockflöjt. Så här kan den se ut. Och när, för att få ljud i blockflöjten så ska man blåsa. Och blåser man alldeles för hårt så kommer man få väldigt ont i öronen. Så börja först att bara andas ut. Ungefär som du ska blåsa på en fjäder på ett bord. Och då kan du blåsa i flöjten och hålla egentligen inga hål alls. Bara hålla den stabilt. Bättre att du blåser lite för svagt i början än lite för starkt. Första låten ska vi spela på bara munstycket. Det är den översta biten. Så då får du ta isär din blockflöjt och lägga bort den översta delen. Om du inte har något bord framför dig så lägg den på golvet framför dig. Vi ska hitta två olika toner och blåsa på samma sätt. Och så ska vi hitta en lite lägre ton genom att föra in fingret i hålet. Det blir som en liten gök. Då kan det låta så här.